Improviserad Strindberg. Och här har vi kvällens ensemble. Snälla mor, inte konsonanterna igen. Nej, det är därför jag fokuserar på vokalerna nu. Det verkar inte någon större fel. Vi måste testa konsonanterna en gång till. Nej, enda vägen ut. Far, okej, minns du? Han ska klara det. Han ska bli någonting här i världen. Min son, inte konsonanterna. Där var det. Där var det. Ni missade. Ni missade. Det skulle ha följt med. Det skulle ha följt med. Det hade blivit mycket bättre. Premiären som blev min sejdelbärare. Han blev framgångsrik inom sejdelbäring. Det blev så att han bar sejdlar till alla stora män inom byggindustrin. Till sist så fick han starta sitt eget sejdelbruk. Exakt. Han säljer nu kilometer med öl. Han heter Herr Heineken. Nu sitter jag i råttfällan instängd i ett rum tillsammans med två katter. Kvinnan är det starkaste könet, glöm aldrig.